pulsen i den platta torven. Röken kryper fram, lägger sig till rätta intill Huddingevägen, armarna i kors, ett brinnande grästrå i munnen. Ömkande bastard, saknar dig i tyngden per capita, ersätter empatin med en ordning. Jag begråter morgonen, illuminerad utväxt från en välsignelse. Varje grottmålning har en terrass mot ett tomt utanför. Avstampet, ett försök till ett fritt språng från mitt jordklot. Bortsliten tentakel från eldmyran. En trollstav för barnet. Spök lika scener. Knaprigt möglande. Jag genomgår det livlösa. Extrem inriktning. Knastrande kablar på havsbotten. Utför underverk med bara händerna. Ihåliga bumlingar håller upp sin strävan. Själstransplantationen. Materiell försyn är bräckligare än ett hallonskal. Ett flyttbart skimmer. Bläddra mig fram till vårt slutgräl. Stryker, lägger till. Då tanke och känsla ännu inte har söndrats. Av glasskärvan gör jag en flaskpost.